Okej, god morgon allihopa och välkomna till en ny lördag i det härliga paradiset. Nu är det dags för lite YKB, så vi åker till Göteborg, så häng med. Akademin. Känns lite tidigt på en lördag, men det ser ut att bli en fin dag. Tyvärr så är man ju inte ledig. Igår var det skitväder och då var man ledig, men idag är man ledig för YKB. Så nu går vi in och kollar vad vi ska göra här inne och kul. Häng med! Jobb egentligen, mångt och mycket har vi ett ensam jobb. Vi sitter i våra fordon och vi kör och kör och kör. Och vi träffar ju allihopa, möjligtvis på macken när vi dricker kaffe allihopa. Riktigt spännande det här. Nu har vi haft frukostrass och nu ska vi snart ha nästa del av dagen. Så sen så blir det lunchrast om 2,5 timme. Så nu kör vi. Ja, nu har vi en liten bensträckare här. Jag känner att jag har Pepsi Max abstinens. Jag får gå ut till bilen och få lite att dricka. Dumma med den här kameran är att jag har ingen sån skärm och vinkel upp, så jag ser inte vad jag filmar. Jag hoppas att det blir bra ändå. Så sen är det lunch också någon gång här. Det blir väl pizza antar. Det är det enda som finns här omkring i närheten. Så. Men det ser ut att bli sol idag. I alla fall. Ja, det blir det nog. Ja. Pepsi Max var det. Åh, jag hade en öppnad backe. Åh, vilken tur. Åh, fridens lyo. Vi kan inte göra två saker. Ja, kvinnor kan göra två saker tillsammans. Men vi kan bara göra en sak i gången, eller hur? Så är det. Men du vet det där. Vi män har... Nu är det lunchrast. Vi hittar en pizzeria här uppe någonstans. Vi går dit. Nej, jag åker just nu. Ja, i somras. Jag får bara Johan på Tyskland. Om man säger så här, jag tar nog inte pizza där nästa gång. Jag tar nog något annat kanske. Jag är lite torr. Det är inte gott. Nu är jag mätt. Nej. Så en sak som man alltid behöver på de här kurserna är det här. Det behövs. Fast den här var inte så intressant som jag trodde den skulle vara. Den är faktiskt bättre än de första jag har varit på. Den är inte så tråkig. Han är ganska rolig, han som har det. Så jag tycker nog att tiden har gått fortare än jag brukar göra. Ja. Det är dags igen. Det är klockan faktiskt. Det vet jag inte. Ingen Pepsi Max någonstans. Får ju abstinensbesvär snart. Men här har ju personalens mat. Det är ganska lustigt. Här. När man är på sådana här tillställningar, det är aldrig någon som vill vara med på bild. Aldrig. Är det Sverige eller? Det tycker jag. Nej, filma inte mig, filma inte mig. Det blir alltid så när man är väg någonstans. Men Sverige är ett nötskal tror jag, för att det är många som inte vågar med på bild. Snart slut. Välkommen.
Så, då var den här YKB:n slut för den här gången. Jag klarade det. Det är inte så svårt att klara det. Det är mest information om vad som händer när man kör i olika lägen och backar och sparsam körning och allt vad det var idag. Så nu ska vi åka hemåt till Kungsbacka åtminstone. Så vi ska till min svärmor och lämna Jack. Så, nu kör vi. Häng med. Här har vi en anledning till att jag inte vill jobba i Göteborg. Det är ju sanslöst, det är lördag för 17. Varför är det såna här köer? Är det någon som har kört ihop hot igen? Är det någon gubbar eller någonting som har kört för nära, kört för fort och så smält i varandra? Så står de tre stycken och kliar sig i huvudet och undrar varför de har krockat. Ja, det är typiskt. Helt tvärstopp i trafiken där. Alltså jag kom inte ens in i den filen jag skulle vara. Så jag får köra bort till Angeredsbron som ligger här framme. Och köra över där på andra sidan älven. Och sen kommer ner på rätt sida. Det är skrämmande alltså att man ska behöva... Irriterande. Nu tar det längre tid att komma hem istället. Alltså jag vill aldrig jobba i Göteborg. För fan sicken. Så nu är vi på rätt sida. Älven i alla fall. Älven är där. Nu ska vi bara på E6an eller E20 också för att komma tillbaka till livet igen. Jag får rysningar när man kör här ibland. Alltså. Så mycket trafik på lördag, det är helt sanslöst. Ja, jag kom ur skiten till slut och är nu i Kungsbacka och har lämnat en jacka och svärmor där som inte min son ville ha, som han fick namn och fyllde år eller vad det var. Så nu ska vi hämta Mattias också, på någon mer, vem vet jag inte. Felix. Ja, det är så här längst fram som man kan ta kappen. Ja, gör något roligt. Varför dör han då? Ja, tack Mattias, bra. Gjorde du något roligt? Det var snällt. Ja, det var meningen. Det var det, säkert. Men, ja, varför står vi här? Ja, det var Göteborgs första. Goda. Salta. Salta kinasnacks. Fatser godispåsar. 2 för 35. Okej. Okay. Tar vi 2. Men du kan ju köpa Cola Zero där borta istället för 15-pack. För 65. Nej, det var inte 65. Jo, det var det. Nej. Jo. Nej. Vad står det där, 65? Utpann. Där. Jag tyckte det stod något annat där ute, ja. Nej, det var fint. Ja, tyckte man det. Red Bull kanske. 20 minutes later. Hej vovvar! Ligger mina saker kvar väl? Ja just det, de glömde att ta in. Hej Nima! Nej det låter. Nima! Vill du spela en kicko i ditt kopp? Ja men ta in den igen då. Inte sätta belladonna! Hej, Chico Mico. Aj! Du inte bita mig! Nu säger jag och Nima tack för idag. Hoppas ni haft en bra dag. Tack för att ni var med mig. Tack för alla ni som prenumererar och tack för alla som tittar. Ni är underbara allihopa. Imorgon klockan 8 kör vi en livestream igen. Och alla är välkomna att delta naturligtvis. Ställ era frågor om allt, ja, vad ni nu vill veta.
Så kan vi köta lite. Det är alltid trevligt. Det var ju 2 veckor sedan vi hade den sist. Så det är väl läge igen. Så vi ses imorgon på livestreamen. Hoppas ni är där. 8:00. Som vanligt kör vi. Jag lägger upp en påminnelse på YouTube. Jag vet inte hur man får igång det där. Men jag ska se om man kan ta reda på det ikväll. Så löser vi det. Så under tiden, ha det så bra. Glöm inte att prenumerera ni som inte gör det. Och varje sekund är en chans ändå. Hej då. Hej då.